inflationen går ner, fast utrymme för att sänka räntan, och med sänkta räntor så finns risken att om det går för snabbt kommer inflationen stiga. För när man sänker räntan så innebär det att hushållen får mer pengar över istället för att betala sina bilräntor. Och då talade Riksbankschef till den här om en eventuell risk för en ketchup-effekt, och det vill man undvika. Så egentligen så tolkar jag budskapet som att om ett annat sätt den här risken så skulle det kunna vara utrymme för ytterligare räntesänkning. Då får vi vara försiktiga nu när de börjar sänka räntan. Så hur stor kommer sänkningen bli? Den, som det signalerat nu, så är det 25 räntepunkter per gång, så att i slutet av året, nu är den 4%, i slutet av året så ska den ligga på 3,2% styrränta. Och hur kan det då komma att påverka privatpersoner? Ja, som jag sa, när väl räntorna börjar sänkas så de som har rörliga bolån, de kommer då få lägre ränteutgifter. Men det kommer ju också påverka samhället i stort. En högre efterfrågan i ekonomin kommer att påverka arbetsmarknaden. Och då ser vi att i prognosen att arbetslösheten kommer att stiga, men det är inte hugget i sten hur mycket den kommer att stiga, och sen kommer detta vända nästa år. Tack för det, Christian Wallström. Två personer är gripna och en person har hämtats in till förvar misstänkt att ha orsakat raset på E6 i Stenungsund i slutet av september förra året. Det uppger TV4-nyheterna. Alla kopplas till byggarbetsplatsen i närheten av motorvägen. Ovanligt många minderåriga personer utsattes för dödligt våld förra året. Det handlar om 17 fall och många är kopplade till gängkriminalitet, säger John Lundbäck, statistiker på Brottsförebyggande rådet. Ungefär en matematikan har orsakats i det vi skulle kunna kalla en form av konflikt i kriminell miljö. Statsåklagare Darnell ser det som en logisk utveckling av att gängen rekryterar allt yngre personer. Om det är flera unga som är involverade i den här typen av brottslighet, då får det markera sig i den del av den egenhet att de känner för dem då som de själva upplever sig eller har blivit utsatta för. Och då så kan det bli så att det drabbar unga personer. Under förra året utredde hon bland annat mordet på en 15-åring på en sushi-restaurant i Skogås söder om Stockholm. Det var ett inbrott som hänt och kom då riktat mot att han hörde till gängledaren Ravan Majid. Jag ser att man är här för att det är fråga om unga personer. Hur länge tycker du att du har sett det här tänket eller tillvägagångssättet i den organiserade brottsligheten? Jag tror att det är först under flera år att min dörr är som tidigare dömts av tingsrätten för att ha spridit en film där en koran bränns. Även hovrätten anser att filmen där en koran bränns tillsammans med bacon på en grill var riktad mot muslimer och inte mot islam som religion, vilket 27-åringen själv hävdade i sin överklagan. Mannen döms för hets mot folkgrupp till villkorlig dom. Inför det indiska parlamentsvalet om några veckor växer oron över det demokratiska läget i landet. Både USA och Tyskland har de senaste dagarna uttalat sig efter att en tongivande oppositionspolitiker gripits. Under förra veckan som den indiska ekobrottsmyndigheten grep Arvind Kejriwal, som sedan 10 år tillbaka har den högsta politiska posten i Delhi. Han anklagas för korruption i samband med tillstånd för arealförsäljning i Delhi och Resort. Arvind Kejriwal är en av Indiens tongivande oppositionspolitiker på nationell nivå, och hans parti AAP kom till makten med löften om att utrota korruption i staden. Efter Arvind Kejriwals gripande så har talespersonen för Tysklands utrikesdepartement att Tyskland förväntar sig att rättsväsendets oberoende och grundläggande demokratiska principer ska tillämpas i fallet. Uttalandet ledde till en diplomatisk protest från Indien. I måndags skrev talespersonen för USAs utrikesdepartement att
man noga följer Kejavas fall och uppmuntrar en rättvis och transparent rättsprocess. Även denna kommentar har väckt irritation hos Indiens utrikesdepartement som begärt ett möte med en senior amerikansk diplomat i Delhi. Arvind Kejriwal är en i raden av oppositionspolitiker som fått brottsanklagelser mot sig de senaste åren. BJP-regeringens kritiker hävdar att partiet använder statsapparaten för att tysta oppositionen, media och andra som utmanar BJP. Regeringen förnekar helt anklagelserna. Leila Selin, Sydasien-korrespondent. Så ska det handla om vädret i påsk. Linus Karlsson är meteorolog på SMHI. Det allmänna väderläget som ändå ser här nu under påsken är ganska så ostadigt med lågtryck som passerar över landet här uppe helt och fint söderifrån. Det rör sig enormt ut så att vi kommer att se en del ledighetsområden kopplat till detta. Nu är det en månad som kanske ser fram emot blomledigheten under påskhelgen och att tillbringa sin tid utomhus. Och trots en hel del nederbörd över hela Sverige så kommer neddragna temperaturer att heta sig in i delar av landet. Speciellt i de östligare delarna av Götaland där påskvädret kommer att bli som varmast upp mot 14 grader. Linus Karlsson igen. Där sänder också utrymmet för solen utanför Götaland som störst med lite mer uppstått än mot detta. I Norrlandskusten kan vädret bli något blötare och i de nordligare delarna av landet väntas kraftigare snöfall och minusgrader. Det här snöfallet det hänger ju sedan kvar under fredagsdygnet och även in under lördagen. Så det är en del snö som väntas falla totalt sett här under påsken. Det sa Linus Karlsson, meteorolog på SMHI. Reporter var Lotta Månsson. Det här var Ekot. Producent var Daniel Klar och jag heter Elisabeth Lidén. P4 Jämtland är givetvis kanalen du lyssnar på. Och apropå den här biljakten i somras där polisen har fått skott mot sig, ingen blev skadad, så är det nu två unga som åtalas misstänkta för bland annat mordförsök. Åklagaren hör du alldeles strax här i radion. P4 Jämtland. Thank you.
hem ändå.